Välkomna till Sweaty Business med mig, Norberto Lacorte. Och Brian Vandenbrink. Vi träffar människorna som påverkar tränings- och hälsobranschen stort och smått. Vi tar helt enkelt reda på vad är grejen. Häng med! All right, då är vi äntligen på plats idag i Jönköping av alla ställen. Välkommen Carl Pauli. Tack så jättemycket. Kul att ha dig här. Ja, det är härligt. Du, vi pratade lite grann om vad du gör och det är ju många olika saker, men i första läget så är du coach. Men du har ju en bakgrund inom gymnastik på elitnivå, ja. Eller hur? Du är väldigt känd inom crossfit-kretsar. Väldigt. Och du är även författare. Ja. Men jag skulle vilja ändå säga att vi kom ju fram till att coach och entreprenör är ju två utav, om man nu ska ta några titlar som du verkligen kan identifiera dig med. Ja, det kan man säga. Jag tror jag är coach först. Ja, coach först. Vi börjar ställa samma fråga för alla som är med i den här podden. Och hur gammal är du? Jag är 35 år ung har jag lärt mig. Men jag säger gammal. Du gillar ju att, vi pratar ju just det här att det är skönt att bli äldre. Ja, det är det. Man känner att man har lite vetenskap och man känner sig lite kunnig. Härligt. Du, din bakgrund... svenska föräldrar. Ja. Uppvuxen i Spanien. Men var är du född? Jag är född i USA, i San Francisco. Mm. Eller norr om San Francisco. En liten by som heter Greenbrae. Okej. Men jag bodde i Spanien. Hur länge bodde du i San Francisco innan du flyttade till Spanien? Det var 4 år och så flyttade jag till Ecuador 1 år. Och sen till Alicante i Spanien. Ja. Där ser man. Ja. Ecuador 1 år också. Ja. Vad gjorde dina föräldrar? Varför flyttade de? De sålde hus. Okej, mäklare. Ja, mäklare. Ja. Real estate. All right. Ja. Härligt. Ja. Du, berätta din bakgrund. Vi som har följt dig vet ju att du har en gymnastikbakgrund. Mm. Men berätta, hur såg den ut? Nu är vi ju i Spanien när du är liten. Ja, så jag började göra gymnastik när jag gick... till skolan i Spanien. Och då var jag 5 eller 6. Mm. Och så började jag med ett litet gymnastikprogram där. Och sen flyttade jag till en klubb. Mm. Som var on track to go to the Olympics. Så det var OS som gällde. Okay. Och då började jag träna ganska hårt. Och då var det varje dag. Wow. Till och med söndagar ibland. Okay. Och det var 4 timmar om dagen, 5 timmar om dagen. Och så efter ett par år så blev jag ju bättre. Mm. Och så började jag tävla. Och så vann jag lite medaljer här och där. Och körde lite i Europa. Och då blev det inget stort. Men jag var ganska duktig. Men hur duktig? Duktig nog att jag var en av de bästa i Spanien i min åldersgrupp. Ja. Och sen hade jag ett par skador i nacken och axlarna och lederna, varje led. Och då när jag fyllde 18 så bestämde jag mig, okej, jag tror inte jag kommer klara det här. Och hela kroppen gör ont och jag bestämde mig för att retire och så ska jag plugga på universitetet. Och vad gjorde du då? Och då pluggade jag miljövård. Jag tyckte, det är i framtiden. Självklart. Ja, exakt. Of course. men när jag pluggade på universitetet, då hittade jag wakeboarding och snowboarding. Och det var jättekul. Det tyckte jag var helt fantastiskt. Och det var härligt att se att all min träning i gymnastik verkligen transfererade liksom över till, exakt. Till sporten. Och det kändes jättebra. Så gymnastiken gav dig en inkörsport till de här sporterna på grund av att det helt plötsligt så upptäckte du att det var ju lättare för dig att lära dig det än det kanske hade varit exempelvis för mig som aldrig hållit på med gymnastik. Exakt, det var lätt att göra en bolt och ja. Just det, även fast du hade en wakeboard på. Foten, exakt, liksom. Ja, men det var bara kul och det var annorlunda och det var liksom ingen så här speciell teknik man skulle använda och det var ingen... Men du måste ändå gilla the rush, liksom. Ja, det var adrenalinet kul. I det. Ja, det känns ju, det är ju helt otroligt att vara på bergen eller... Så du bestämde dig för att det här med miljö, du skulle ta hand om skogen, du skulle ta hand om miljön. Det var det som var I was gonna save the world. Exakt. Ja.
Vad hände där sen? Och där så faktiskt bestämde jag mig, okej, nu vill jag försöka se om det finns någonting jag kan göra som jag verkligen tycker om. Och då började jag söka runt världen och så hittade jag någonting i Singapore, min syrra bodde där. Så tänkte jag, då åker jag till Singapore och lär mig någonting där. NUS, som är The National University of Singapore, hade ett jättebra marine biology program. Så jag tänkte, ja, då åker jag dit och lär mig någonting. Och det var jättebra. Och efter det så åkte jag tillbaka till Spanien. Mm. Men jag tänkte, nej, jag vill fortsätta med den här marine biology. Yeah. Så att jag flyttade till San Francisco i USA, i Kalifornien. Och där så tänkte jag, okej, jag ska försöka och hitta ett jobb här. Jag har ett år på mig. Men okay. Det var bara ett par månader in så märkte jag att nej, det här är inte min grej. Jag vill göra någonting annat. Yep. Då tänkte jag, jag blir skådespelare eller något sånt. Yep. Men då blir jag något annat och jag tänkte det skulle vara lite kul att prova att bli skådespelare. All right. Men det är inte för att jag ville vara skådis. Det var någonting med att tell a story, va? Ja. Som... För att när man ser på en film så man kan känna mycket och man kan lära sig mycket. Jag tyckte det kändes intressant. Ja. Och det var någonting med media där som jag kände var viktigt. Så att jag ville... Ja, på vilket sätt känner du liksom att media var viktigt? Var det viktigt för dig själv och din karriär och för att liksom kunna göra det du vill göra och nå ut med ditt budskap? Var det du, eller? Jag har alltid känt att jag vill vara... jag kan vara en person som kan... prata till många. Inför andra. Ja. Okay, yeah. Och genom media, tv eller radio eller vad som helst, så kan man ha en conversation, vad är det? Samtal. Ett samtal med många. Mm. På ett väldigt speciellt sätt. Och det är det jag tänkte, det är någonting jag vill lära mig. Men så fort jag gick in på den världen och började audition och grejer, så tänkte jag, det här känns inte bra, va? Det var någonting som kändes fel. Jag kände mig inte, det kändes inte rätt. Mm. Och samtidigt så hade jag ju börjat träna gymnastik igen och jag började träna små barn i gymnastik. Mm. De tävlade inte, det var bara för skoj. Ja. Men det var någonting med fitness där som var viktigt också. Mm. Och det var då jag hittade Tony Horton och Beachbody och alla de här grejerna. Jag tänkte, det är någonting där som är speciellt. Mm. Men det kändes inte rätt. Och det var där marketing och allt det här. Jag märkte, det är viktigt. Man måste kunna någonting där. Men man måste säga det på ett ärligt sätt. Mm. Och det måste finnas en väg... Så man kan göra lite annorlunda. Mm. Beachbody. Om vi förklarar lite grann vad det är. För jag tror inte det är så många i Sverige som har koll på det. Men om jag förstår det rätt så Beachbody blir ju stort genom infomercials. Mm. Alltså det vill säga tv-shop. Genom att sälja, det började med CD-skivor en gång i tiden. Och nu finns ju andra digitala kanaler. Men det är ju olika träningskoncept, eller hur? Ja. I grupp. Mm. Och egentligen den största konkurrenten till Les Mills i USA just nu. Les Mills som har Body Pump och Body Combat och liknande koncept. Exakt. Det stämmer. Ja, det stämmer. Ja, bra. Det stämmer. Då har vi klargjort det. Och det är inte det jag ville vara. Jag vill inte vara Tony Horton. Nej. Men jag visste att det var någonting som var viktigt om att kunna media och kunna skicka ett meddelande som var ärligt. Som kunde verkligen hjälpa folk bestämma sig vad som var rätt för dem liksom. Inte för Tony Horton eller för mig själv. Det var it was about the people. Det var det som jag märkte, men jag visste inte hur man skulle göra det och var man skulle göra det här. Och det var då jag hittade CrossFit, och det hittade jag genom att vara en personlig tränare på ett gym som hette Equinox. Och det var där jag lärde mig lite om personlig träning, men mycket om att hur man ska sälja. Hur gick försäljningen? Ja, det gick jättebra. Jag blev ju number one sales. Wow, grymt. Ja. Men det tyckte jag var grymt i kanske en dag. Och sen var det back to reality, va? Man måste ju sälja varje dag. Och man tänker, vad är det jag verkligen säljer?
Är det air? Är det bara luft? Mm. Eller är det resultat? Är det performance? Och om det är mer än bara luft, hur kan jag mäta det här? Hur mäter jag att de blir bättre? Är det hur de ser ut? Är det hur de känner sig? Jag visste inte, va? Mm. Och det var den tiden jag hittade CrossFit. Och när jag hittade CrossFit då insåg jag att okej, gymnastik, det jag kunde, var viktigt. Mm. Action sports, wakeboarding, snowboarding var viktigt. Mm. Marketing, media var viktigt. För att en grej som CrossFit gjorde väldigt väl från början var att de hade videos upp på nätet. På sitt blogg. Just det. Och det var det jag var väldigt... jag kan säga att jag var inspirerad och se att det var väldigt enkelt. Det var inte jätteproducerat. Nej. Och jag kunde göra det med en jättelätt liten kamera. Det behövde inte vara något fantastiskt, va? Nej. Så att allt började liksom komma tillsammans. Mm. Och helt plötsligt så började CrossFit att explodera. Och då hade jag någonting att säga. Och det jag sa var väldigt enkelt. Men jag tror folk kände att okej, jag kan vara deltagare i det här. It's for everyone. Ja. Och det var det jag försökte att göra. Hur länge sedan är det här? Detta var 2006. Det är så pass tidigt. Ja, alltså. Det är tidigt. Mm. Hur anmälde du till CrossFit gym? Eller hur gick det till när du började träna CrossFit? Då började jag på San Francisco CrossFit med Kelly Starrett. Mm. Och det var första gymmet jag var med. Mm. Och där var jag medlem. Dr. Kelly Starrett. Dr. Kelly Starrett nu. Vi vet ju ditt namn, dig. Vi som håller på med CrossFit, vi vet ju vem du är. Och hela CrossFit-community mer eller mindre känner till dig. Väldigt känd. Väldigt känd. Och även Kelly, som är Mr. Mobility Ward. Ja. Och det var ju så också jag hittade dig. Det var ju genom Kelly, när jag började titta på hans content. Mm. Och då kom du in i något utav hans avsnitt på nätet. Och då visade det sig att du hade också Gymnastics Ward. Ja. Och då är vi inne på det här som du tänker berätta om. Kanske hur det kommer sig att... Exakt. Så vad som hände är att CrossFit hade en blogg, crossfit.com, hade en blogg. Och där hade de the workout of the day. Ja. Mm. Då hade de en träningspass. Och så i kommentarerna så hade man resultaten. Och då Greg Glassman som började CrossFit, han sa okej, om du vill äga ett CrossFit-gym så betalar du $500 om året. Mm. Och allt du måste ha är ett gym och du måste ha ett blogg. Och den här bloggen så har du passat. Och du tar ett par bilder, kanske videos. Och det är viktigt för att kunna kreera någon slags consistency. Yeah. Amongst the affiliates var det liksom. Mm. Och det är det San Francisco CrossFit hade. Och de hade ett ganska bra blogg. Mm. Och det var då Kelly Starrett märkte att okej, det är någonting här som är viktigt som vi inte pratar om. Vi pratar om tyngdlyftning, vi pratar om gymnastics. Och vi pratar om endurance, springa, ro och sådana grejer. Mm. Men vi pratar inte mycket om att vara vig och mobile och vad det verkligen innebär. Mm. Så att han tänkte, jag ska börja en daily blogg som kommer vara en video. Mm. Så att det är videoblogging. Och det ska jag göra varje dag. Och det sa han till mig och till de andra coaches där. Och vi sa, varje dag är ju ganska mycket för resten av livet. Hur kör man det? Men han körde på och började mobilitywad.com. Yeah. Som vi kallar det. Och det var jättestor succé. Mm. För att det var the daily, va? Just det. When you show up daily, consistency, va? Det är det som gör att man set yourself apart. Just det. Man står ut, va? Och då tänkte jag, okej, det här med att ha daily är viktigt. CrossFit gör det, Mobility Wad gör det, och det finns andra som gör det där ute. Men hur kan man göra det på ett sånt sätt så att man kan vara längre? Mm. Jag tror inte jag kan göra en video varje dag och göra det i 10 år. Jag vet inte hur. Jag kan inte det. Nej.
Och det var då jag frågade Kelly, är det okej om jag börjar Gymnastics One? Och försöker göra en hybrid av vad CrossFit.com var och MobilityWOD.com var. Han sa, kör på! Och då började Gymnastics One. Mm. Och det var det som verkligen gav mig en röst i CrossFit-världen. Just det. För att folk kunde identifiera med ordet gymnastics. Mm. Men det var aldrig om gymnastics. Det var alltid om CrossFit. Det var alltid om fitness. Det var alltid om att kunna röra sig på ett väldigt enkelt sätt. Mm. Men blev det succé direkt? Eller, alltså, vad pratar vi om? Hur många views? Mäter du det? Liksom, mäter man en sån sak? Så det började så här, det var i november, nej det var i juni 2010 var det. Mm. Så gjorde jag en audition för Ninja Warrior. Ja. Då kom Brian McKenzie in med CrossFit Endurance och tyckte det var väldigt häftigt. Och tänkte han, jag ska... Ytterligare en guru, det är ju endurance, alltså konditionsguru inom CrossFit kan man säga. Exakt. Mm. Och han tyckte det var väldigt häftigt. Och han tyckte, nej, jag ska visa det här för folk. Så att han satte det på hans blogg som var CrossFitEndurance.com. Och det här är en video som du gjorde? Det här är en video jag gjorde. Mm. Okay. Och då blev det en liten spike, va? Mm. Den finns på YouTube, den finns på YouTube om man vill titta på den. Ja. Jajamän, ja. Den finns där. Och så efter det så, då var det lite recognition, va? Då folk började känna igen dig. De började känna igen, aha, han är Ninja Warrior-killen. Okej. Okay. Han klarade inte sig på Ninja Warrior, men hans audition tape var. Vi länkar den här på vår Facebook-sida så kan man kika på den. Gör det. Ja, det är lite roligt. Okej, så den här, det var den här videon som gav dig skjuts. Vad gjorde du efter det? Så efter det, då hade ju Kelly Starrett börjat Mobility Wad. Och jag tänkte, okej, det var det september jag började tänka på Gymnastics Wad. Det var 2010, så det är 2010, september. Och den 28 november 2010 så kom Gymnastics Wad ut. Och det var en stor succé right away. Okay. Det bara, boom. Okay. Det exploderade. För att det fanns folk som sökte gymnastics men kunde inte hitta det. Och då körde jag på jättehårt i 3 år. Oh. Och det var jättekul. Och jag började göra seminarier och workshops. Och började tjäna pengar. Och det var ju kul att kunna verkligen kreera någonting. Mm. Men det var då jag märkte 3 år senare, okej, vad är det som verkligen händer här? Vad är det jag verkligen gör? Och vem bryr sig? Mm. Jag brydde mig, och det var några som också brydde sig. Men vad jag sa, eller vad jag försökte säga, var att du bestämmer själv hur du vill göra det. Kroppen bestämmer hur den vill röra sig. Och vi måste lära oss att läsa kroppen. Det är där man kreerar ett program. Och det handlar inte om Gymnastics Wad eller Mobility Wad eller CrossFit. Det är inte Carl Pauli eller Kelly Starrett eller Greg Glass. Det handlar inte om dem. De är bara figurer inom den här idén eller sätt att tänka på rörelse. Men det handlar inte om dem. Det handlar om dig. Mm. Och det kände jag att folk inte förstod. De ville tro att jag var en guru. Okay. Men jag var bara en 30-åring. Du kände dig inte bekväm i den beskrivningen av dig som någon slags gymnastics guru liksom? Nej, jag kände mig inte det. För att jag kände att det var liksom... Det kändes rätt. Och jag hade kunskapen. Jag kunde lära ut de här grejerna. Men... Jag vill inte vara idolized, va? Okej. För det var inte anledningen. Och alla som kom till mig, som Reebok till exempel, de ville ha namnet. Hur kan vi få Kalle att köra? För gymnastik? Du blev en influencer. Ja. Du hade många följare, du hade många views. Och det var ju på den tiden var det framförallt din hemsida som man gick in på och kollade. Så att YouTube kom kanske lite
det var som en bi-grej. Men det var ju på din hemsida som jag gick in på. Exakt. Gymnasticsward.com. Mm. Och det var ju fantastiskt att det hände. Och jag var jätteglad att det hände. Men när det hände, då kände jag att de Reebok eller ja, vem som helst ville att du skulle säga vissa budskap. Ja, exakt. Okej, någon har ont i axeln. Om du säger det på detta sättet, då får vi dem att köpa den här produkten eller göra som du säger. Jag tänkte, nej fan, det känns inte rätt. Mm. Det är inte så jag vill säga det. Du vill inte sälja din själ till djävulen. Nej. Men hur funkar det då? Du är ju entreprenör och någonstans måste man ju tjäna pengar. Den balansen mellan, det kommer faktiskt starka företag som vill betala för att synas i anslutning till dig. Och samtidigt så tär det på din integritet och din idé om vad du vill stå för. Hur var det svårt att liksom backa ur det där och frånsäga sig pengar egentligen? Ja, det var det. Det var det. För att om någon säger, vill du ha $1,000,000 just nu? Ja. Då säger du, självklart. Mm. Nästa fråga är, när vill du ha $1,000,000? Jag tar gärna $1,000,000 just nu. Yeah. Nej, men det går inte så. Du måste jobba för $1,000,000. Just det. Okej. Okay. Så om du ska jobba för $1,000,000. Vi kan kalkulera hur lång tid det tar att få $1,000,000. Yes. Det beror ju på hur mycket du jobbar. Hur mycket du är värd. I timmen, i minuten. Och det är någonting man vi försöker alla ta reda på. Men vi kan kreera en roadmap till $1,000,000. Och det kanske kommer ut till att du ska jobba 10 timmar om dagen, varje dag, inga helger, ingenting, inga breaks, ingen vacation va? Yeah. Om du gör det i 10 år, då tjänar du $1,000,000. Okej? Okay? Så att man måste ju jobba, yeah. Det är viktigt. Men vad som hände var att det var ju baklänges. Du är värd $1,000,000. Här är $1,000,000. Mm. Nu ska du signera det här kontraktet. Som säger att du får $1,000,000 just nu. Men du måste jobba för mig. Just det. 10 timmar om dagen, varje dag. Mm. Och nu blir du slave. Yep. Till det här kontraktet. Och vi vet att vi förändras varje dag. Och vi känner oss annorlunda. Och vårt meddelande tar olika former. Och det måste finnas någon evolution. Mm. Så att man måste förbereda för det. Just det. Och det är det som händer i världen av influencers. Att det är lätt att köpa de här influencers. Mm. Till exempel igår kväll så hade jag någon som skrev till mig på Facebook och sa, du, jag vill köpa din Gymnastics World Facebook page. Här är $50,000. Mm. Ja, sälj skräpet, tänker man va. Men sen så tänker man, om det är verkligen 150,000 personer eller 200,000 personer som är på Facebook page Gymnastics World. Vad är det man, är det jag som säljer det eller är det de som säljer det? Just det. Och var går de pengarna? Om jag får de här pengarna, vad ska jag göra med de här pengarna? Och hur mycket ska jag förklara för folket som är medlem på Gymnastics World? Som inte riktigt finns längre. Det finns, men det är inte någonting jag är aktiv på. Mm. Hur förklarar man det va? Mm. Och det är det jag jobbar på. Så att det finns massvis med pengar. Mm. Och vi kan tjäna massvis med pengar. Jag kan sälja böcker, jag kan sälja program, jag kan sälja kaffe eller vatten eller vad som helst. Tjäna pengar, det är enkelt. Men tjäna det på ett sätt att det är rätt. Mm. Och att man kan göra någonting för mer än sig själv. Det är det svåra. Fast enkelt just nu efter många, många års jobb är det ju för dig. I det här fallet om man tar dig som ditt varumärke. Mm. Du har ju tagit många år och blir den influencer du är. Jajamän. Så att det är ju enkelt att säga nu och säga att det är enkelt att tjäna pengar. Men det är ju hårt jobb bakom det. Väldigt hårt jobb. Och man måste vara medveten av hur man tjänar pengarna och vad man gör med pengarna. Och det har tagit mig väldigt länge att förstå. Och det var, jag förstod inte det tills mera pengar började komma in. Just det. Och det var så folk började sätta liksom ett värde på mig.
tänkte fan, det känns ju konstigt. Mm. Och det är någonting som känns att det är någon disconnect som finns där. Och det var det som började förändra mitt sätt att bete mig i fitnessvärlden, i crossfitvärlden. Jag tänkte, jag kan ju fortsätta ner den här vägen, men är det jag verkligen vill? Mm. Är det pengarna? Nej, jag tycker det är superviktigt och intressant budskap. Vi pratar ju mycket kring social influencers och, och jag tror att det är lätt kanske om man kommer och får en snabb, du fick ju en snabb succé med det när du lanserade Gymnastics World, men att andra som tänker i banan av att det är massa influencers som tjänar massa pengar, men jag tror att det är lätt om man är tidigt in i sin karriär och får en snabb expansion och många som följer en, att man tar första bästa erbjudande, men man kanske inte tänker på vad det leder till. För vi hade ju ett case här för en månad sedan ungefär. Två av de största influencers, Hanna Widell och Amanda Schulman. Okay. De är väldigt liksom, alltså de är väldigt familjära. De känns ganska nära sin målgrupp, väldigt många kvinnor. Helt plötsligt så kom de och gjorde reklam och endorsed ett kosttillskott. Typ något vitaminpiller som uppenbarligen var just bullshit. Just. Men alltså den shitstormen som de fick för att det bröt helt emot deras image. Och det är det du pratar om, att det går emot vad du står för. Så att i förlängningen så blir det en att, oh shit, helt plötsligt gör du det där. Det hänger ju inte samman med Carl Pauli. Mm. Eller med Amanda. Men så det är intressant. Jag tycker den är väldigt spännande. Att på sikt så tjänar man kanske på att följa det man egentligen själv känner är rätt. Exakt. Vad händer med Reebok? Med Reebok så sa jag bara att nej, nu mitt kontrakt var uppe och så jag tänkte nej, jag är färdig med Reebok. Jag älskar er, jag tackar er, det var fantastiskt, det var 2,5 år. Mm. Och de betalade ju ganska mycket pengar och jag gjorde ingenting. Och du sålde nog rätt mycket kläder genom att bara synas i deras outfits. Kanske jag gjorde det, men jag tyckte inte om kläderna. Nej. Och det kändes som liksom inte, det var inte jag som, jag kände inte att jag var liksom en riktig del tagare i Reebok. Mm. Men det här är intressant, för vi kommer komma in på vad som hände efter Reebok, om man tittar, om man kläder och sådär. Ja, för du är ju i allra högsta grad involverad i ett annat varumärke som vi ska komma in på. Ja. Men nu ska vi se, så att du hittade CrossFit, Gymnastics World blir stort, du håller på med det i 3 år. Mm. Vad hände efter de här 3 åren? Så jag hade en partner som hjälpte mig med webbsidan och filmade och allt det praktiska tekniska. Ja, och han var fantastisk, men samtidigt så hade vi olika synpunkter på mycket, och så vi bestämde att okej, we're gonna go separate ways. Mm. Och då började vi att separera, och där märkte jag att det var mycket fel jag gjorde när jag vi satte upp kontrakter och jag tänkte inte på sådana grejer. Det var, jag bara körde på. Jag ska försöka få det här meddelandet ut och jag kommer göra whatever it takes to make it happen. Och då började jag separera och det kostade mycket pengar. Mm. Men då märkte jag att pengar var bara ett språk. Mm. Och man måste lära sig att tala det språket. Och man måste göra det på ett sätt som är compassionate. Och det var då jag började tänka, om jag är in business och jag ska bygga företag, då måste jag tala det här språket, pengar. Det är viktigt. Mm. Och hur gör man det? För att det är faktiskt ett svårt språk att lära sig. Mm. Men det är enkelt när man gör det. Mm. Och det börjar med compassion. Vad är det? Hur säger man det på svenska? Medlidande. Medlidande, ja. Eller tanke. Ja, exakt. Man måste kreera någonting som är verkligen rättvis för båda partners och parties. Och alla som är involverade. Och när man börjar ett företag, om jag ber dig att köpa min produkt, då har du investerat i mig. Mm. Och jag ger dig någonting.
Men det finns alltid mera man kan göra. Och det där som är mera är framtiden. Vad är det vi försöker att bygga tillsammans? Mm. Och det är där nu jag har verkligen märkt att media igen är så viktigt. En podcast, en blogg, en YouTube-video. När någon skriver på Instagram, försöka att kommunicera med dem. För att det är där man lär känna sin kund. Och din kund är din bästa partner. Och det är de vi måste jobba med. Mm. För att det är de som investerar i ditt företag. Det är de som kommer spendera pengar. Och du kommer spendera pengar på dem. Mm. Och det är där det måste finnas olika lager som man kan jobba igenom. Mm. Och det är där man ser, okej, pengar har också annorlunda dialekter. Mm. Och det är där man kommer in i, ja, som du sa, kanske ett stort företag gav dig en sticker, va? Ja, tack så mycket för det. Thank you for your effort. Here's a sticker. Ibland så, då var du säkert besviken. Du tänkte, fan, jag jobbade så jävla hårt. Mm. För att göra något rätt för detta företaget. Och allt jag fick var en sticker. Ja, samtidigt så är det så här. Samtidigt så har jag förståelse för det. För det var ju ingenting. Det var ingenting vi kommunicerade. Mm. Jag förstod inte vad de förväntade sig av mig. Exakt. Jag tänkte, jag överlevererar. Mm. Jag framförde inte att... Jag var ju inte noggrann heller med att tala om att... Ja, men bra. Men om jag ska göra det här så vill jag ha det här tillbaka. Mm. Och bakgrunden är att när Norberto hjälpte ett stort varumärke med ett jobb och fick betalt i ett par stickers. Mm. Ja, exakt. Och jag fick ett par skor också som jag redan hade. Mm. Men det är ju så här, jag blev besviken, men samtidigt så måste jag ändå förstå att kommunikationen brastar. Mm. Och det är ju viktigt, och det var det som hände med Reebok, va? Att jag hade alla de här videos på Gymnastics World och jag fick ju många frågor som var, hur ska man köra push-up och hur kör jag handstand? Men det var många som frågade, vad är det för skor du har på dig? Vad är det för byxor du har på dig? Mm. Vad är det för skjorta? Vad är det för kläder? Var köper jag den? Mm. Hur kan jag få den? Och kanske de tyckte den var cool eller de ville bara vara med i gruppen. Ja, just det. Men de ville köpa de här kläderna. Och vad de säger är att jag vill investera i vad du investerar i. Och om det är Reebok så är jag med på Reebok. För att det känns rätt. Men när jag inte kunde jobba med Reebok på ett sånt sätt att jag kunde orchestrate detta. Styra det. Ja, liksom verkligen styra det här traden, den här teamen, hela grejen. Då blir det lite fel. Då blir det liksom... Vad är det vi gör? Mm. Ni betalar mig massvis med pengar. Mm. Jag sätter ut en video. Här är kunden eller the viewer. Tycker om vad jag säger. Men vill ha lite mer. Och nu kan jag inte offra dem det. Mm. Mm. Erbjuder dem. Ja, exakt. Erbjuder dem det. Mm. Då blir de lite besvikna. Då liksom, so what's the deal? Så din produkt blir egentligen sämre? Exakt. Jag gjorde inte mitt jobb. Nej. Och då får man betalt för ett jobb man inte gör. Och nu är kunden besviken. Så hela grejen känns lite off. Ja, liksom. Mm. Och det är där man måste hitta full alignment. Mm. Och det gör ju inget vad du gör. Om det är gymnastik eller crossfit eller kaffe. Mm. Det måste vara full alignment for all parties. Och det är där den här... compassionate business model kommer in. Men det är lite grann det som saknas idag. För det jag tycker, jag och Brian har diskuterat otroligt mycket det här med att idag så är det ju väldigt populärt att ta en influencer på Instagram eller Facebook eller YouTube eller vad det än är. Och så är det klassiska det att ett företag hittar man sätter sig i ett möte och så har ett strategiskt möte och så ja, de här skulle vi vilja ha med i vårt varumärke för att promota våra produkter och sen så kontaktar man den personen och säger man så här, hej, här har du inte vet jag, 50 000 kronor kan du göra en post om den här produkten och så vidare. Och sen så är det ingenting mer än så. Det saknas, det är ju det här tror jag lite grann som du är inne på, att den länken däremellan saknas. För dig som influencer, det gäller att du måste ha en relation. Du måste bygga en relation till de produkterna eller tjänsterna eller... De företag som vill jobba med dig. Ni måste ha en dialog. Det måste finnas ett förhållande.
som sträcker sig bortom från det här med att okej, jag har fått en transaktion i pengar och jag ska genomföra ett jobb. Ja, men vad ger det mig och vad ger det mina, som du säger, och mina followers? Vad händer sen och vad händer däremellan? Det saknas, det finns ett hål där. Det man försöker göra, den typen av marknadsföring, den typen av marknadsavdelningar som jobbar så, man försöker applicera ett traditionellt advertising, alltså annonseringstänk och applicera det i sociala medier. Men det funkar ju inte så i sociala medier, utan det innehållet måste ju vara integrerat och gå samman med det varumärket som man försöker associera sig med. Så att de bästa lösningarna är ju när det flyter ihop. Exakt. Men tyvärr så är det väldigt ofta som det är ju varumärken kanske då som kämpar lite, som vill ha en ny position, som kanske vill nå en premiumposition men ligger på en lägre nivå. Och så försöker man hitta ett premiumvarumärke, en premium influencer, och på något sätt trycka sig in och liksom. Och man märker ganska tydligt när det inte funkar, och man verkar extremt tydligt när det verkligen är så här, wow, här har de gjort jobbet. De här passar så bra ihop. Exakt. Det är klart att George Clooney och Nespresso, de känns ju, bara, men okej, de reklamfilmerna kan jag känna att, wow, ja, men George Clooney dricker säkert Nespresso. men hade det varit Gevalia, så hade jag varit såhär, probably not. Ja, exakt, jag vet inte om det händer, va? Nej. Men en gång till, så det är ju ett intressant exempel. George Clooney, om jag har fattat det här rätt, så är det är många skådespelare som åker till Japan eller Sydkorea, till och med Singapore, och de kör de här reklamen med olika märken. Mm. Men vi ser inte dem i USA till exempel. Vi ser dem bara utanför USA. Yeah. Men där tjänar de mera pengar nästan än vad de tjänar på att göra en film. Så att det är deras sponsor för att kunna göra vad de vill göra, vilket är vara skådespelare. Yeah. Mm. Och det är också viktigt att veta, vad är det jag gör just nu för att tjäna pengar så att jag kan göra vad jag vill? Och hur kan jag fortsätta att kreera den livsstilen jag vill ha med rätta sponsor? Är det en sponsor som bara betalar mig pengar och jag säljer skor för dem? Eller är det någonting jag äger själv? Så att jag kreerar en livsstil som brings money. Mm, and puts money out. Va? Det är liksom, man måste kreera den livsstilen. Mm. Och det är det jag tror är viktigt i fitnessbranschen. Ja. Men du, nu ska vi se, för att äger du idag, du äger Gymnastics Ward själv? Ja, det gör jag. Ja, så det var det egentligen som det kostade dig en massa pengar att köpa loss din partner. Ja. Det var det som var grejen. Ja. Men du äger företaget själv idag. Mm. Har du fortsatt att göra content på samma sätt? Eller hur gör du content idag? Så vad som hände var jag hade Gymnastics Ward. Och när jag köpte Gymnastics Ward och ägde det 100%, jag märkte också att nej, Gymnastics Ward är limited. Mm. Och jag behövde mer. Och jag hade ett seminarium som jag hade redan kallat för freestyle, som var inom liksom Gymnastics Ward-branschen. Men den blev nästan större än Gymnastics Ward. Och då skrev jag också en bok, och den kallade jag för freestyle. Mm. Så att freestyle blev ju grejen. Och då försökte jag att ta reda på vad var nästa steget. Och det kändes som om att okej, nu har jag gjort allt det här jobbet. Nu ska ni betala mig för min content. Ni ska bli subscribers. Så att ni kommer betala lite pengar varje månad. Och då får du content. Men det var där jag gick fel igen. All right. För att förhållandet jag hade kreerat med mina kunder, det blev en disconnect. För att jag började fokusera på andra grejer. Mm. Och inte på mina kunder. Okay. Och helt plötsligt när jag kom tillbaka så sa, nej, nu måste ni ju betala för att få mina grejer. Och jag är ju jättecool, så att ni vill ha mig. Ja, du är jättekänd. Jag är jättekänd. Så att ni vill ha mig. Ja. Och det var där jag märkte, åh, jävlar, det här går inte så. Nu har jag börjat tänka om hela grejen. Mm. Och
Och vad jag har gjort är att jag har kreerat content som går på YouTube. Mm. Och det finns och det går upp varje dag. Jag pratar inte mycket om det, men det är där. Mm. Jag fortsätter att göra seminarier. Och det är där jag tjänar mina pengar. Mm. Men jag har också jobbat väldigt hårt med Strike Movement, som är footwear and apparel. Så yes. Vi gör ju skor. Hur kom du in på det? För att du pratade ju just nu om Reebok, men det funkar inte så bra. Det passar inte dig. Hur kom Strike Movement som är? Kan inte du förklara vilka det är? Vad är det för någonting? Så när jag lämnade Reebok så hade jag börjat jobba på olika projekt för att kreera mera content. Och jag gjorde en liten pilot show som skulle vara en lifestyle show om fitness och sport och crossfit och alla de här grejerna. Och när jag filmade den här pilot så träffade jag en kille som heter Mark Morissette. Och han var pro snowboarder, en av de första. Och han hade just kommit ut med en sko som man kallade för The Strike Movement Interval. Och det var en tränings- och running shoe. Och jag tänkte, den ser ju lite intressant ut. Och om du har kreat en sko, det är ju ganska mycket jobb. Mm. Så att, då lärde jag känna honom och så tänkte jag, vet du, jag tycker verkligen om vad du gör. Jag tycker om meddelandet och det handlar om movement och being united by motion. Mm. Och här har vi en produkt som vi tycker är bra och kommer låta dig röra dig på ett sånt sätt som kan vara i crossfit eller gymnastik eller du kan löpning eller vad som helst. Oberoende av vad man gör. Exakt. Mm. All styles, va? Och då när jag lämnade Reebok så tänkte jag, nej, nu hoppar jag in här med er. Men jag vill inte vara ett nummer. Jag vill inte bara vara en influencer. Jag vill vara en del av det. Exakt. Då blev jag delägare i företaget. Det tog ett tag, men det hände. Och nu är vi 5 år in. Och äntligen så har vi verkligen en produkt som är jättebra. Vi är starkare än någonsin. Mm. Och nu är det full fart. Mm. Då avslöjade du att jag har det på Chill Pills på mig. Som är Strike Movement dojer som jag var tvungen att prova. Härligt. Men det är ett kanadensiskt bolag. Ja, det började i Vancouver. Och det var Mark Morissette och hans fru som började den. Och nu är det bara Mark Morissette och jag är med och några andra kollegor är också i mixen. Cool. Mm. Men jag som är lite utanför CrossFit-världen, men du är fortfarande väldigt förknippad med CrossFit, men känns som att du kommit mer och mer ifrån det. Vad har hänt? Har du tappat kärleken till CrossFit? Jag älskar faktiskt CrossFit mer än någonsin nu. Men vad som hände var att jag var tränare till Annie Thorisdotter som vann i 2011 och 2012. Mm. Och jag jobbade med Jami Tikkanen som var också hennes tränare. Är fortfarande hennes tränare. Och efter hon hade vunnit 2 gånger så hade hon hade vunnit. The CrossFit Games. The CrossFit Games. Förlåt, det skulle jag ha sagt. Och det var ju fantastiskt. Men jag kände mig lite tom. Jag kände, okej, what's next? Just. Jag tänkte, jag vill se om det finns mera. Och då såg jag verkligen att det var CrossFit Games som var en grej. Det var en spot och så var det CrossFit Fitness. Men det blev liksom the cool kids party. Mm. Och vem är coolare, va? Mm. Och det var lite kul att vara cool. Och ta bilder och selfies och alla sådana där grejer. Men en gång till så kändes det tomt. Liksom det bara var, it wasn't my thing. Mm. Och när jag frågade runt omkring, vad är det ni försöker göra? Vad är det vi gör här? Så handlade det bara om att vinna. Jag tänkte, jag tycker ju om att vinna. Men när man har vunnit, hur vinner man igen? Var vinner man? Mm. Och hur kan man ha den känslan varje dag, hela tiden? För att det känns fantastiskt. Mm. Och det var då jag började verkligen explorera andra grejer. Och jag lämnade CrossFit och slutade göra CrossFit. Och men då blev jag pappa faktiskt. Då min fru och jag, vi adopterade en tjej. Mm.
Okay. 14-åring. En tonåring. Var det hon 14 när ni adopterade? Hon var 14 när vi adopterade henne. Okej, okay. Hur... hon var... Min fru Tanja, hon är gymnastiklärare. Och en av hennes elever, hon hade varit i foster care hela sitt liv. Mm. Och då blev Tanja, hon blev mentor till henne. Och då började hon komma hem och bodde med oss. Och ja, då det blev liksom, vi blev ju mamma och pappa. Och, wow, fan vad coolt. Häftigt. Ja. Hur gammal är hon idag? Nu, hon fyller 19 nästa. Yeah. Ja, jättecoolt. Om ett par veckor. Vad gör hon idag? Just nu är hon på sommar, lite semester och enjoying life. Mm. Men alltså, då blev jag pappa och det var full time. Och det var då jag började tänka, nej, det här är vad jag vill göra, va? Jag vill leva livet. Mm. Och jag vill vara med i grejer som känns bra, känns rätt. Följa med utvecklingen av din dotter, familjeliv och hela den här grejen. Mm. Och då, jag kom ur form, jag var inte väldigt bra fysisk form efter det. För att jag hade liksom tappat taget där. Jag liksom tänkte, jag vill inte göra mera crossfit. Jag vill inte göra, jag är sick and tired of being the guy, va? Mm. Och jag... Du kände att du var tvungen att leva upp till en viss standard, en viss nivå för att du skulle bli tagen på allvar och mm. det blev för mycket. Det var för mycket, och jag kände liksom, jag kan göra det. Men det är någonting som inte känns rätt. Mm. Och det var för att jag inte hade hittat mig själv, va? Och det var när jag blev pappa som jag verkligen kände att okej, jag gör det bästa jag kan. Jag försöker vara en bra person. Jag försöker att lead by example. Och jag är inspirerad av min fru och min dotter och av er som försöker att göra någonting som är lite annorlunda och som känns rätt. Och explorera olika sätt att make it, va? Mm. Yeah. Och den processen älskar jag. Och det är det jag vill bara... Var med i mixen, va? Ja. Så att mer från att vara bara fysisk coach till att vara mer holistisk coach i hur man tänker i affärer, livet. Mm. Du är ju lite av en tänkare. Mm. Du funderar mycket. Ja, mycket. Och tillbaka till CrossFit. Då hittade jag CrossFit igen. Och jag märkte, okej, CrossFit är verkligen... min stil, träning som basen. Det måste inte vara CrossFit Games. Va? Nej. Men det finns några rörelser som är väldigt enkla. Och jag kan göra alla dem. Och jag kan tänka på de rörelserna lite annorlunda varje gång. Och det är fantastiskt. Och nu kan jag bestämma och göra lite mer gymnastik om jag vill. Eller wakeboarding, eller simma. Idag så sprang jag. Det är alltid varierat. Mm. Och det är kul. All right. Och vad tänker du kring CrossFit och utvecklingen? Det har haft en enormt snabb utveckling och utbredd. Det har blivit tävlingar, det finns boxar överallt. Du har både elit och du har motionärer, vanliga människor som tränar inom CrossFiten. Det känns som den utvecklingen har inte stannat av men har bromsat in definitivt. Vad tror du är framtiden för CrossFit? Hur kommer det se ut framöver? Jag tror det första man måste förstå är att CrossFit har inte slutat växa. Nej. Det kanske inte heter CrossFit längre. CrossFit var ett namn som hjälpte fitness sätta en ny standard. Mm. Det var det, inte en ny men en modern standard. Ja. Definierade standarden på ett sätt så att alla kände att okej, nu kan jag kan vara med i den här gruppen. Men jag måste inte kalla det för CrossFit längre. Så att jag tror vad CrossFit... vad de håller på med just nu är att försöka att kreera ett program som kommer hjälpa folk förstå vad fitness är. Så att det måste vara något slags educational program. Mm. Det är där de kommer landa. Och det kommer vara developing coaches, teachers, business owners. De kommer behöva göra hela grejen, va? Hur kreerar man ett bra, eller
det bästa träningsprogrammet och ett ställe som kan hjälpa det hända liksom, eller växa. Just det. Och de kommer kalla den branschen för CrossFit, känner jag. Men sen finns det CrossFit Sport som är på andra sidan. Och det är mera performance-oriented. Och såklart, det innebär att kunna göra CrossFit. Men det är en helt annan stil. Och det finns ju två vägar där. Vad som kommer vara svårt är att kunna se hur de kommer komma tillsammans om kanske 20 år eller så. Och jag vet inte vad som kommer hända exakt, men vi ser ju redan att det börjar att komma ut andra stilar av träning från CrossFit. Mm. Och alla är rätt, men är det bästa? Jag vet inte. Vad jag vet är att någon som Ido Portal med Movement Culture, han är någon som vi måste lyssna på. Och försöka förstå vad han gör. För att han är he's the next thing that we need to pay attention to. Det är så. Ja, det är så. Mm. Och det kommer kanske vara 10 år. Locomotion, movement practitioner. Locomotion, movement, ja. Det är, hans approach till movement är pure. Okej. Okay. Men han kommer ha samma problem CrossFit har haft, eller andra martial arts har haft. Vi kommer alltid ha det problemet. Jag tror det är därför den här dialogen vi har just nu är viktig. För att det kommer låta oss känna att okej, jag kan investera i CrossFit. När jag investerar i CrossFit så är det, jag kanske ska lära mig att vara CrossFit coach. Varför vill jag vara CrossFit coach? Okej, det finns ett par grejer där som är viktiga. Och inom fitnessbranschen, detta är var den hör. Och var jag kan göra någonting för mig själv och för andra. Och sen här är CrossFit Sport. Det är performance, det är väldigt narrow, specific. Och jag kan också köra det. Men vem är jag i den här kollektiva gruppen? Det jag tror vi måste titta på. Och jag vet inte vad som kommer hända med CrossFit. Och jag vet inte vad som kommer hända med Reebok eller Nike eller Strike Movement eller mig själv. Men jag vet, men det är intressant att höra lite vad du tänker. Det är en grej som det finns många jättemånga positiva saker som CrossFit har fört med sig, men jag tycker det är häftigt att CrossFit har fått upp intresset för så många olika andra träningsformer. Dels att få in mobility, alltså rörlighetsträning i klassisk gymträning, så att till och med de här muskelmänniskorna börjar fundera kring okej, jag kanske behöver en viss rörlighet för att kunna göra det jag vill. Men tyngdlyftning, styrkelyft, gymnastik, kondition. Mm. CrossFit har öppnat upp ögonen för och väckt till liv egentligen. Ja, men tyngdlyftning och styrkelyft i Sverige, i alla fall i Skandinavien, var ju, alltså, vem höll på med det? Och sen helt plötsligt bara, boom, ja, alla höll på med företag, det. Svenska företag som Eleiko, exempelvis, är ju väldigt tacksamma att CrossFit kom. Ja. Exakt. Det ska de ju vara klara med. Mm. Ja, så är det. Vi pratade lite grann, vi kom in på lite grann din träningsfilosofi. Ja. Vilket vi har kanske fått en ganska klar bild av. Och du pratade lite grann om hur du tränar idag. Mm. Att det är lite grann, men use your fitness, du gör din grej, vad du känner för. Och det behöver inte vara togstrukturerat och hålla lite i en viss form utav, eller en viss, ett visst koncept. Ja. Men Core Pauli, CrossFit Core Pauli, vad är nästa grej för dig här nu? Är det att nå ut till utanför CrossFit-arenan? Du går tillbaka till din bok lite grann igen efter några års tystnad, kan man ju säga. Kring kanske freestyle. Kan berätta lite grann om boken? Ja, boken heter Freestyle och det handlar om att kunna röra sig på många olika sätt, men jag använder knäveck och handstand push-ups och burpees och muscle-ups på ringarna som en liten bas. Det är som en recipe, va, som man kan följa. Men
när man har lärt sig de här recipes så är det att kunna kreera sin egen. Och det är det freestyle handlar om. Det är verkligen att kunna röra sig på ett väldigt enkelt sätt. Men som transfereras, liksom transfers to whatever it is you want. Mm. Create the lifestyle that you want to create. Och filosofin av freestyle är verkligen accept and respect all styles of movement. Det är det handlar om. Mm. Att be open. Mm. Och lär dig det här språket. Lär dig att tala movement. Och när du lär dig det språket så kommer du kunna kommunicera med dig själv. Och kunna bestämma att nej, det här gör ont. Det här känns lite konstigt. Låt mig förändra ett par grejer. Och så se var det tar dig. Och det är det jag försöker inspirera folk att göra. Så att, framtiden håller ju mera böcker. Mm. Det är tre olika böcker jag tänker på just nu och skriver lite här och där. Mm. Så att det kommer igång och det kommer ju vara lite crossfit och det kommer vara lite löpning om du vill eller whatever. Mm. Jag vet inte. Men det som känns bra så kommer jag göra. Mm. Så författarskap, fortsätta att vara coach. Mm. Seminarier. Ja. Och sen så har du ditt också företag som du delägger i Strike Movement. Ja, Strike Movement. Och så med freestyle ska jag försöka och kreera en media agency som är lite smaller scale. Lite mindre i början. Men det är kunna kreera mer YouTube content. Mm. Jag tror YouTube åt dig själv eller åt företag, varumärken som vill... Allt möjligt. Ja. Folk skickar hårprodukter och grejer. Jag tänker, okej, kanske det finns någonting. Varför här. Varför då? Man undrar vad. Du har ju alltid kepsen då. Ja, exakt. Men jag får mycket produkter som kommer hem och det är några jag verkligen tycker om. Och det finns ju folk som skickar klockor och jag använder ju inte ens en klocka, men... men det är mycket som man kan göra runt omkring de här grejerna. Mm. Och vad jag försöker göra är förstå vad är det de försöker att säga. Och vad gör de med sin produkt. Och hur kan jag hjälpa deras kunder verkligen make a wise choice. Yeah. Och det är svårt att göra. Men det är det jag försöker verkligen komma till. Och så är det nutrition och andra grejer som är också intressant. Och, ja. Det här är intressant för att vi träffar ju entreprenörer, innovatörer i och kring träningshälsobranschen. Alla som vi träffar gör eller har gjort en massa olika saker. Mm. Vissa saker har misslyckats men de har lyckats med ofta på flera olika områden. Och det känns som att en liten gemensam nämnare med de personer vi träffar, att de multikonstnärer. Mm. Har du alltid haft den i det att du inte vill vara fast vid en sak att göra utan, eller har det bara blivit så? Det har blivit så, men jag har alltid förstått att I'm a starter, not a finisher. Mm. Jag tycker om det här, fire, va? Och så, okej, har ni tagit? Ja, nu springer jag nästa. Du är ingen förvaltare. Nej, exakt. Nej. Exakt. Men kreativitet, det måste finnas en kreativ ådra i alla... De människorna som håller på och som vi har, som Brian precis nämnde att vi har träffat. Det finns liksom en kreativ ådra i alla. Mm. En kreativ ådra som får de här människorna att tänka annorlunda. Gå sin egen väg. Strunta i vad andra tycker och tänker om dem. Du har ju det med dig. Jag vet att din mamma är konstnär. Ja, det är hon. Har det bidragit på något sätt? Ja, det har det ju. Jag minns ju när vi var små så satt vi runt henne när hon målade. Och det har alltid varit konst hemma och vi har alltid rest och det är mycket kultur och man ska vara öppen. Och det finns många olika sätt att göra grejer. Och det man känner inuti är oftast rätt och man måste explorera det. Och på andra sidan när man... verkligen går in då ser man the truth och så måste man använda det på något praktiskt sätt och det är det jag försöker att göra va med en bok med en YouTube-video med
whatever it is jag gör, en produkt. Det, produkten är bara en excuse för att få mig att säga vad jag försöker att säga. Och ibland har jag ord och ibland har jag inte ord. Men det här drivet att man kan vara kreativ, det finns många kreativa människor, men de har inte drivet att genomföra saker. Och vad kommer det ifrån? Dina föräldrar var mäklare. Det är ju också ett yrke. För att vara duktig på det så behöver du vara driven och kreativ för att få saker och ting sålda. Kommer det ifrån uppväxten eller är det liksom, vad kommer det här ständiga? Pappa jobbade ju väldigt mycket när vi var små och mamma var hemma och tog hand om barnen. Och han hade ju, det var inte bara mäklare, han hade stock market och hela balletten. Affärsman. Ja, exakt. Så att, han har ju haft mycket som händer och han är retired, hur säger man det? Han är pensionerad. Pensionerad. Men han jobbar ju varje dag. Och han går till jobbet, va? Har han ett kontor? Ja, han har ett kontor. Han har ett kontor hemma. Han har kontor här och han har folk som jobbar med honom. Och han försöker varje dag kreera nya grejer och skriver och jobbar hårt. Och han äger ju ett företag i Spanien som är fortfarande i branschen av att vara mäklare på lite annorlunda sätt. Så jag tror det är livsstilen igen, livsstilen. Och man måste ha alla olika delarna av den där livsstilen in somewhat control. Yeah. och det är därför det gäller, det är viktigt att förstå pengar. För det är ju en del. Det är viktigt att ha en kreativ sida. Och det är viktigt att ha administration och marketing och alla de här andra grejerna. Och det är det som låter dig bygga mera. Har du något sånt, något eller några råd till, säg, ja, men någon som är inom fitness och träningsbranschen som vill, som kanske är personlig tränare, grupptränare eller vad som helst, men som vill bygga lite större och kanske bli lite antagligare. Vad har du för tips? Liksom, för vad är viktigt att tänka på när man drar igång en sån? Jag tror det viktigaste är att förstå varför du vill göra någonting större. Vad är det du söker? Är det pengarna? Är det mera folk? Vad är det du vill ha? Vad vill du ha? Och med det du vill ha, vad är känslan som kommer med det? För att när du kommer fram till vad du vill ha, då märker du att du bryr dig inte om grejen. Du bryr dig inte om den där grejen du vill ha. Det är känslan du får när du kommer fram, eller när du är nästan framme. Så det är den känslan man måste kreera nu, va? Vad är det jag vill känna och hur kan jag känna det just nu? Vad kan jag göra just nu för att känna att jag är framme? Och när man känner det, då får man clarity. Så att lite börja med målet egentligen. Ja. Att titta vad är slutet och sen ta hit det här redan nu och driva mot det. Reverse engineering. Exakt. För om jag vill vara känd på Instagram, då vet jag exakt vad jag måste göra. Det är bara att köra lite handstands och säga lite inspirational quotes och kontakta med de här människorna och säga I have the solutions, jag kan allting och här är programmet, detta kommer hjälpa dig. Det kommer växa om jag jobbar hårt på det. Men jag vill inte vara Instagram famous. Okej, vad är det jag vill? Vad är känslan jag söker? Och det finns ju så många olika lager till det också. Så att man måste förstå, vad är det jag kan göra just nu för att få den känslan? Och det är ju svårt. Och det är därför man måste testa varje dag. Och sen man mäter ju på hur man känner sig. Känner jag mig bra? Okej, då går det i rätt riktning. Rätt riktning, ja. Yes. Vad får det ur balans? Vad får det ur balans? Vad får det att må dåligt? När blir saker ting liksom tungt och jobbigt? Och när känner du liksom att vad är det som händer? Är det pengar tydligen? Är ingenting som stressar dig på det sättet? Jo, jag tänker ju på pengar. Men det är inte, jag är inte stressad om pengar. För att jag vet, jag kan tjäna pengar. Det vet jag att jag kan göra. Men
ibland så när man vet att man kan göra bättre och just nu detta är allt jag har och detta är det bästa jag kan göra. Mm. Då känner man sig liksom, ah fuck. Okay. Jag har ju mer. Mm. Varför gör jag inte mer? Ja, okej. Okay. Mm. Varför gör jag inte bättre? Det är prestationsångest. Ja, ja, exakt. Exakt. Det var ren bondsvenska. Prestationsångest. Exakt. Men det är så, va? Eller om jag är färdig med ett seminarium. Jag ger ju allt jag kan på ett seminarium. Men ibland så när jag är färdig så tänkte jag, fan, kunde jag gjort mera? Mm. Eller tyckte de om det? Var det bra? Var det bra nog? Hur kan jag vara bättre? Om jag inte hittar liksom, om jag spenderar för mycket tid och tänker på det, då mår jag illa, va? Mm. Men det är det som kan göra att jag känner mig lite down ibland, va? All right. Vi har snackat länge och vi har pratat om allt mellan himmel och jord. Yeah. Vi är lite nyfikna på att höra vad du tror rent allmänt, mer brett, vad som kommer hända inom fitness. Alltså vi pratar trender, framtid. Vi pratar lite grann om CrossFit, men nu lite bredare. Vad tror du liksom kommer bli the next thing? Jag tror, vi pratade lite om Ido Portal, va? Mm. Jag tror Ido Portal har kreerat en kultur nu som verkligen tänker på hur kroppen fungerar på lite annorlunda sätt. Det är lite mer earthy, grounded, hippie stil, va? Och jag tycker det är verkligen viktigt. Och sen på andra sidan så finns det ju teknologi. Och teknologi är viktigt också. Mm. Jag tror det kommer vara kombinationen av teknologin och någon som Ido Portal och hans kultur som kommer verkligen hjälpa folk förstå hur de kan make better decisions för sig själv. Mm. Och ta ansvarighet för sin kropp. Mm. Och inte känna att nej, det är för sent. Nej, nu jag är för gammal. Eller fan, jag bröt benet och det är därför jag har ont i knät. Och jag kommer aldrig kunna göra knäväck igen. Mm. Nej, men det är ju inte så. Och din kropp är väldigt smart. Du måste bara lära dig att läsa den. Om du behöver mäta någonting, så här är teknologin. Om du måste bara ha ett förhållande med din kropp, här är movement culture. Yeah. Och det handlar inte om Ido Portal eller movement culture, men den stilen är väldigt viktig, tror jag. Och sen mitt emellan så finns ju CrossFit och styrketräning och tyngdlyftning och kettlebells och alla de här olika grejerna. Det kommer vara bryggan mellan teknologin och den här mera purist movement. Men det är lite juriskt. Det är lite mer, jag menar, för några år sedan så var ju gymnastica natural. Det var ju också en grej som var ganska hett, men det kom ju fram. Det är lite locomotion, mjuka rörelser. Och frågan är ju, hur kommer någon som Ido Portal eller Greg Glassman eller vad heter han med Movnat, Irving jag kommer inte ihåg vad han heter just nu, men hur kommer de kunna vara the best leaders för deras liksom grupp, och hur kommer de kunna bete sig när de måste ha ett förhållande med andra branscher eller leaders. Det är det vi måste verkligen ta tag i just nu. Bara en liten fråga. Mm. För att vi pratar väldigt mycket, när vi pratar träning så är det väldigt mycket grabbar, det är mycket män. Mm. Har du som verkar i USA, finns det några kvinnor som är framstående som du känner liksom är på väg framåt? Det är en bra fråga verkligen. För att det är ju svårt. Jag har ju letat och det är ju svårt, för det är ju väldigt mycket män. Det är ju väldigt mansdominerat. Det är verkligen det. Jag har inte tänkt på det så mycket. Det finns ju de som är väldigt de har ju stor following på Instagram och YouTube och grejer, men
som håller på och försöker vara leaders. Det finns ju de som är som biggest losers som du pratade om tidigare idag. Så... Men det finns ju nischer, alltså tittar du yoga, pilates och idag såg jag, vad heter hon, Rachel från Yoga Girl. Yeah. Jag såg ju henne på en magazine idag. Så du har ju några sådana områden där tjejer kanske dominerar på ett annat sätt. Ja, det här är ett sidospår. Jag bara blev liksom väldigt nyfiken. Nej, men den är intressant. Vi pratar så pratar vi väldigt mycket om män och det var därför jag kom in på det. Mm. Mm. Det var en väldigt bra fråga och det... Jag vet inte, men jag skulle gärna vilja veta. Mm. Vi tar reda på det helt enkelt och så får vi återkomma snälla, till det. Snälla. Ja. Grymt. Mm. Bra fråga. Bra. Men det börjar dra ihop sig. Stort tack för att vi fick komma och hälsa på dig här i Jönköping och att du tog dig tid att vara med här. Tack själva. Det har varit första någonsin intervju på svenska. Nästan hela grejen på svenska. Exakt. Och slutligen då, var kan man följa dig? Om man vill följa dig i sociala medier eller komma i kontakt med dig, var? Ja, du kan hitta mig Carl Pauli på Instagram, Twitter, Facebook och på YouTube är det Freestyle Connection och så freestyleconnection.com och det kommer ha en ny hemsida snart och det kommer. Ja. Fast vill man boka dig och strukturerat så är det din fru som tar hand om det. Ja. Freestyle seminar. Ja, tack så mycket. Ja, tack så fasiken. Tack själva. All right, gott folk. Det var allt vi hade för den här veckan. Glöm inte bort att ni kan följa oss i sociala medier. Facebook, Sweaty Business, YouTube där vi har vår vlogg. Mycket behind the scenes material och filmat material från våra olika upptåg. Sweaty Business och vårt Instagram-konto Sweaty Business Pod med ett D. Vill du komma i kontakt med oss via mail så går det bra på sweatybusinesspod@gmail.com. Maila gärna synpunkter, önskemål om gäster och frågor som ni vill att vi tar upp i programmet. All right, vi hörs nästa vecka. Häng med!